Du ska komma med på mukbang. Yes. Nej, men chilla. Vi gör så här. Ja, det är din YouTube-kanal. Ja. Nu är det Billys panpizza. Billys pan. First try. Ja, damapizza alltså. Jag känner bröd, ost och skinka. Ja, tomat. There ain't no way, bro. Det kommer flera sen så vi filmar. Jag visar maten. Oh shit, han dammar, han är hardcore. Så jävla gott. Och han här då, vänta hur kan jag... Han här käkar crepes. Han käkar crepes. Ja, no way. Han här är pro player, han vet vad han gör. Jag vet vad jag tycker om Billys pizza. Det är bra, det är bra. Ska vi se hur det smakar då? Det är en sensation. Det är 30 gram kolhydrater. Och 1,2 gram salt. Yummy. Ja, det är resten så här. Aha. Som dammar.